Vad gör barn på internet? Jag hittade det här. Spel och leka. Fortnite. Och Spotify och YouTube. Jag gillar mest creepy saker. Här finns det ju alien som kör sparkcykel. Pranka folk. Jag brukar typ svara på hur mycket klockan är. Snapchat. Instagram. Ja, TikTok. Dansa lite sådär. TikTokigt. Och sen har man så, och sen hoppar man bara när man säger hej Macarena. Man gör så på en. Likes, det är som poäng. Det är inte vokaler och så. Det kan man ju förstå. Men det gör så att det här är en väldigt, väldigt, väldigt bra video. Den kan du lägga ut på topplistan. Fast om man inte får några likes, alltså det är okej för min skull om jag inte får några ändå. Här har jag fått ett like. Kolla. Jag har likat den själv och så sen har jag fått en till.